3188, LR5126, LR5127, det beror på vilken matte du läser. Lina tränar straffkast i basket. Hon gör poäng på 37 straffar och missar 13. Hur stor är chansen att Lina gör poäng på ett straffkast? Straffkast. Så har vi nu då. I procent så har vi andelen. Delen av det hela. Och det är exakt samma princip vi ska göra här. Men vi skriver pi. Att det är. Hur stor är chansen att Lina gör poäng? Och det är en poäng. Då har vi som delen då, eller gynnsamma utfall. Det är 37. Gjorde hon poäng. Och missade 13. Så tillsammans 37 och 13. Alltså 37. Därmed 13. Då har vi 37. 50 delar. Om vi förlänger det med 2. Så får vi 74 är 100 delar. Det vill säga har vi antingen 0,74, ni kan skriva 37,50 delar, ni kan skriva, eller 74%. 74, inte 72.